Äntligen en ny video på kanalen. Det kändes så konstigt förra veckan att inte lägga ut en video. Nu har jag och barnen varit ensamma i en halv vecka. Och vi ska åka och hämta Robin som har varit i London. Så den här videon får börja med att vi åker och hämtar Robin på tågstationen. Exakt. Vi längtar och längtar. Det är så sjukt hur tomt det känns när man brukar vara en till och så är man inte det. Vi är ju inte så vana att vara ifrån varandra, någon av oss. Så att det ska bli skönt att han är tillbaka. Vi måste bara skriva till pappa att vi blir lite sen han har ringt. Jag ringer. Hello! Stanna i bilen. Hej! Var är ni? Vi åker nu. Förlåt, jag var tvungen att skicka in en sak och Sixten är på toa bara. Snabbt. Hej pappa! Är du framme? Hej, hej. Ja, jag är framme. Jag går och sätter någonstans. Vi kommer dit. Mua, hej då! Mua, hej då! Det här är våran lilla stuga som vi har köpt för att renovera och bygga om till ett nästan dubbelt så stort hus. Vi har under några veckor rivit både kök och väggar, överraskats med mer och mer fel att åtgärda och sakta men säkert byggt om hela grunden för att säkra stabiliteten. Förra veckan så kom det ingen video för att det skulle helt enkelt bli för stressigt, men nu ni. Den här veckan så kommer vi att sätta väggar och vi kommer förhoppningsvis till och med börja måla. Vilket kändes så galet långt borta för bara 2 veckor sedan. Okej, är vi redo? Vi kör! Nu ska vi gå och hitta pappa! Ja, så ska vi köpa på hamburgare till oss. Det vet jag inte. Jag tänkte att medan vi kör in för att hämta Robin så kan ju ni få titta på vad som hände förra veckan som vi inte filmade. Det gjorde vi ju obviously lite grann. Jag menar i huset, utvecklingen i huset som skedde förra veckan. Här kommer det. God morgon allihopa. Idag har vi försovit oss. Jättehärlig start på den här veckan. Så jag snabbt upp som fan och började isolera väggarna. Typ klar med den här väggen, det är bara drypa kvar som saknas. Sen kommer snickra Christian och vi ska börja sätta väggar idag. Så det ska på med OSB och gips. Sen kan man börja spackla det och sen kan man börja måla det. Jag hoppas att köket har väggar i slutet av dagen. Häng med! Det är tajt, ja, det där blir skitbra. Precis när jag frågade. Varför är det tajt, eller? Ja, det är så skitbra. Sådär. Då var den här arbetsdagen slut. Christian hade med sig en lärling idag också. Så han började riva den här lilla träplatån som vi har på sidan. Nästa gång Christian kommer så ska vi gipsa klart här bakom mig. Jag lär hänga bort dit. Och börja regla den väggen. Det känns helt sjukt alltså att ha väggar upp till tak. God morgon. Nu är det en ny dag och vi ska fortsätta bygget i köket. Ska jag känna en sak? Känns bra. Känns som att vi börjar se ett ljus i tunneln.
att det finns ett slut på det här. Nu har vi liksom, nu gör vi det här, sen måste det här göras. Sen kommer köket, vi kan montera det. Så jag skulle säga att inom några veckor så har vi förhoppningsvis ett fullt fungerande kök där ute. Det mest optimala nu när vi är klara med köket, det skulle vara att vi, vårt bygglov går igenom. Så att vi kan börja bygga ut. För då kan vi liksom bo här uppe i huset under vintern. Leva som vanligt. Ha ett kök, ha ett badrum. Ha ett sovrum, ett vardagsrum. Samtidigt som vi bygger ut sovrummen här först. Tre stycken sovrum, har vi ett varsitt sovrum sen. Och sen andra utbyggnaden. Sen när de är klara så fortsätter vi här inne. För då kan vi liksom leva i de nya sovrummen. Och för att vi ska kunna sätta in våra fönsterpartier. Vi har ju liksom en vägg i köket nu som är helt i princip orörd. Vi har bara tagit bort liksom innerpanelen. Den har vi inte rört för vi ska ha in glaspartier där. Och för att sätta in glaspartierna så måste vi ha bygglov. Och för att vi inte har fått in själva balken som ska hålla upp den väggen. Då kan vi inte sätta taket i typ mer än halva köket. Eftersom plankorna ska gå så här. Så det går liksom inte plocka bort. Då måste man plocka bort hela taket. Om vi inte har fått bygglov så kommer det liksom fortfarande se ofärdigt ut i köket lite grann. I taket och den ytterväggen kommer se ofärdigt ut. Vi måste ha bygglov för att komma vidare med den väggen. Så att säga. Hur lång tid tar ett bygglov då? Kan man undra. Enligt Söderköpings kommun så kan det ta upp till 10 veckor. Grejen är att vi skickade in bygglovet för 5 veckor sedan. Den här veckan, alltså det tog 5 veckor för att få besked om att ärendet var komplett. Vi behöver inte komplettera med några uppgifter. Eller, ja, det är komplett. Vi har liksom fyllt i allt som vi skulle och sådär. Så det tog 5 veckor att få reda på att det var komplett. Och när det har gått 5 veckor, då kan man börja räkna med de här 10 veckorna. Att ett bygglov tar 10 veckor, det är ju lite bullshit. Det tar ju 5 veckor för dem att säga att det är komplett. Så tar det nu 10 veckor till så blir det totalt 15 veckor, vilket är sjukt. Alla jag pratar med, alltså snickare, våran kontrollansvarig, de säger det är inga, det är knappt några som bygger nu. Så de bör inte ha någonting att göra på kommunen. Ja, jag hoppas, alltså jag vet inte, det kanske går jättefort nu. Jag ska liksom inte kasta sten i glashus. De kanske är skitsnabba. Kanske får det i slutet av den här veckan, jag vet inte. Vi har ju aldrig gjort sånt här förut. Vi har ingen aning om hur det funkar med bygglov. Hur lång tid det tar och vad man måste göra. Och ja. Men som jag förstått det så kan det ta lite olika från vart man bor. Så var det inte roligt om alla som har sökt bygglov någon gång skrev hur lång tid det tog och vilken kommun de bodde i kommentarerna här nere. Så vore det kul att jämföra. Nästa hus vi köper, det ska vara i en kommun där man får bygglov samma dag. Nej, men det vore kul. Antingen så blir man ju besviken, tappar hoppet för att det tar flera månader för de flesta. Eller så kanske man får upp hoppet. När någon säger kanske, ja de sa att det skulle ta 10 veckor men jag tog bara en. Kul. Nu sitter jag och väntar på Christian. Han är på väg in. Han ska vara här klockan 8, det var 3 minuter sedan. Snickare alltså. Nej, det här är olikt honom. Han brukar alltid vara typ 10 minuter innan vi har bestämt. Men han skulle iväg och kolla på något innan. Han går ju upp liksom 6:30. Nej, han börjar 6:30. Ja, han går upp i 6 någon gång på morgonen. Och jobbar innan han kommer hit. Jag väntar på honom och sen så kör vi igång och färdigställer väggen helt enkelt. Tack för det. Nu är snickare Christian här. Han är i full gång. Vi ska regla och räta upp den sista väggen här. Där du sen smacka igen då. Oj, nej. Sluta filma. Oj. Kula. Vad fan? Nej. Jag körde 2 meter sträcket. Fy fan så dålig jag är alltså. Nu
Nu ska jag lokalisera en eldosa och göra hål. Den är magnetiskt. Jag tänker... Där någonstans kanske. Oj! Kör man bara. Ja. Är det igenom tror du? Kör på ordentligt. Oj. Stopp! Nu tog du dosan lite. Snyggt! Klart! Du får sätta dig i förarsätet. Ja. Jag är så trött på att köra bil nu. Det är inte det roligaste jag vet, så att säga. Så nu jäklar sätter jag mig i passagerarsätet. Jag ska ta bort all skit här först. Nu tänker jag inte sätta mig i förarsätet förrän jag absolut måste. Welcome home, darling. Oh, thank you. Have you had a nice trip? Yeah, lång hemresa. Oh, herregud, vi kom hem 3:30 innan. Och nu var tåget inställt, så att... Oh. Det blev lite långt. Ja, men nu är jag här. Var tåget inställt? Ja. God morgon, det är superregnigt idag och... super oinspirerande att göra någonting förutom att åka på loppisrunda with my father. Pappi, David Bronstow. Det är en så kallad father daughter day. Alla är ute med deras dotter idag. Ja, verkligen. Det är den officiella father daughter day. Alla som vi har träffat än så länge är med deras dotter. Ja. Till och med om de är dotter själv. Som är lite konstigt när det är fader och dotter där. Men... ja, men folk gör ju det bästa av situationen, tycker jag. Och det råkar vara så att min pappa är lite av en loppiskung. När jag kommer in på loppisar, oftast brukar alla när jag kommer in. Precis. Så det är jättekonstigt. Ja. För man misstänkte att de skulle inte känna mig. Alla vet. Ja. Alla vet. Ja. Det är så... brukar bara bukar och bukar. Bukar gör de. Ja. Varje gång man träffar pappa så har han köpt någonting på loppis. Nu så har ju du köpt en kamera till Robin, en filmkamera. Jättekul. Det är också för att du ser, jag är lite likadan tror jag. Att när jag ser saker så tänker jag på olika personer. Oj, pappa och dotter. Ja, där kommer det. Kolla de bukarna. Du är inte ens i en loppis än. De vet att du är på väg. Totalt pinsam. Okej, vi sätter vi på oss loppis glasögonen. Jag har stått på exakt samma plats sen vi kom hit. Vid skivorna, det är lite hans akilleshäl. Jag vet ju det är när man bara glömmer allting runt omkring och så här fastnar i någonting. Så jag kollar väl vidare. Vad där? Tennisbollar. Tennisbollar.
behöver tennisboll för min rumpa. Åh, massera? Ja. Oj. Okej, nu kör vi vidare till nästa loppis. Alltså, jag hittade världens finaste stövlar. De är lila, gula, turkosa och orangea och fodrade i hela storlek. Pappa bara, i nästa affär då kommer jag inte kolla på skivor. Vart hittar jag dem? Nu är vi hemma igen. Det blev inte så mycket av det jag tänkte köpa, men det blev ganska mycket kläder till barnen. Hallå! Hallå! Hedda! Du sa ju i morse att dina stövlar var lite för små. Kolla! Oj, vad snygg den där var! Jäklar! Kolla! Kolla! Oj! Vad är det som händer här? Vänd dig om! Jag köpte ett par jeans till Robin. Jag har ingen aning om vad han har för jeansstorlek. Nej. Va? Det funkar väl. Lite stora i midjan och tajta på benen. Perfekt. Vet ni, förr när jag skulle så här koppla av eller lyxa till det så gick jag och köpte så magasin, alltså inredningstidningar eller skvallertidningar på den tiden. Tyckte det var jättekul. Och det är någonting visst med att bara få allting så här. Läsa en tidning. Få allting handplockat. När man scrollar då får man så galet mycket. Det är så mycket intryck så det blir liksom inte avkopplande. Och numera så finns det ju inte så mycket fysiska tidningar att köpa i affären. Det är så begränsat utbud. Men låt mig få presentera Readly. Den här veckans samarbetspartner. Som är en app med över 7500 olika tidningar och magasin. Både svenska och internationella. Jag brukar sätta mig och bara bläddra igenom en tidning och hämta inspiration. Nu när vi renoverar så tittar jag så mycket i så inredningsmagasin och renoveringstidningar. Och också DIY och pysselmagasin. Alltså jag hämtar så mycket inspiration. Jag håller på att virka lite nu ju. Och just nu håller jag på att titta på så enkla och snabba virkningar, presenttips. Så man kan göra små djur eller bokmärken och nej men så virkningar som går himla snabbt. Det är då de är roliga tycker jag. Alltså jag vet typ att om jag sätter mig med en tidning och bara läser och bläddrar så vet jag att jag kommer att bli inspirerad. I Readly-appen så finns det ju allt ifrån så nyheter och dagstidningar till stora magasin med inredning och mode och pyssel och skvallertidningar. Nej men alltså allt finns. Och man kan också favoritmarkera och spara artiklar som man vill läsa igen eller gå tillbaka och titta på. Och man kan vara 5 personer på samma konto. Så alla i familjen kan vara inne och läsa olika tidningar samtidigt och få rekommendationer baserat på vad man tycker om att läsa. Och om ni vill prova Readly så får man just nu 2 månader gratis om man signar upp i oktober. Och man kan avsluta sin prenumeration när som helst. Så klicka er in på länken i beskrivningen och prova. Och skulle det inte vara någonting som ni använder så är det bara att avsluta. Men jag råder er att prova. God morgon, gott folk. Vi har haft målare här.
De har inte målat som du ser, men de har spacklat. Och det har liksom tagit 3 dagar. För de kommer hit och spacklar första dagen. Åker iväg, måste torka. Kommer tillbaka andra dagen, spacklar en andra gång. Åker iväg, måste torka. Kommer tillbaka 3:e dagen och slipar. Så idag kan vi börja måla här inne. Ligger känns jätteroligt. Få lite annat än det här, så att säga. Men när man målar så krävs lite förberedelse, som vanligt. Det viktigaste. Inte jättemycket eftersom vi inte behöver maska golv och tak och sådär. Jag har lite så här uppe vid balken där, runt kanten. Och så måste jag borsta och dammsuga av väggarna, ta bort allt slipten. Amalia är till skolan med barnen och ska vara med i Sixtens klass idag. För de har en sån här föräldradag. Att en förälder får vara med under halva dagen. Men hon kommer nog ansluta sen. All right! Fan, det är väl inget att orda om, känner jag. Jag ska börja där. Jag teleporterar mig dit. Så. Borste. Då har jag målat alla kanter, uppe och nere, hörn, för att sen bara blaffa på de stora ytorna. Första laget här på väggarna. Ska vi bara vänta 2 timmar så kan vi måla det en gång till. Och det ska räcka enligt de som sålde färgen. Och jag såg att Amalia precis gled upp på parkeringen här. Men gud vad du har jobbat på! Mm. Wow, Robin! Det är bra. Men hur snabb är du? Nej, men jag har ju varit några år i branschen. Utan den anordningen. Ja, för att komma bakom. Men shit, vad bra färg det här är. Ja. Jag älskar den här färgen. Men jag ser direkt att vi måste ju måla in dörren också. Ja, jag råkar måla lite där uppe på den, så det blir bra. Sen är det inte säkert att vi behåller just den där dörren, för den är ganska sleten. Men vet du vad vi kan göra? Vi kan ta den andra dörren. Som sitter. Just det. Den ska vi inte ha där. Nej. Men kan man måla med den här färgen på dörren? Nej. Nej. Men vi kanske kan göra den nu bara. På den där. För att bara få känslan. Ja, absolut. Mm. Är du klar eller? Nej, det ska målas en gång till. Jäklar, vad bra. Jag älskar den här färgen. Mm, den ser väldigt grå ut i kameran. Ja, det är den inte. Det är den inte. Jag var så beredd på att kliva in här och börja måla nu. Ja. Men du är ju klar. Ja. Eller ja, ett lag till. Ja. Men det laget är inte så roligt. Nej, exakt. Det ser jag mycket. Kan du göra det? Ja, gör det. Vi kan måla samtidigt, men du gör det här. Ja. Gör det. Ska du ta bort den eller du bara målar den på plats? Målar den på plats bara, ja. Kul! Kul! Vi kör, jag ska byta om här. Yes! Nu har jag bytt om och ska hugga i målan. Nu känns det som att vi äntligen kommer igång den här veckan igen. Mm. Och det känns lite som att vi är tillbaka på... Nej, men nu börjar det roliga, eller hur Robin? Ja.
Men vi håller också på att förbereda för att börja där, med det rummet. Så det kommer ju bli så. Nu är vi på ruta ett med det här rummet, alltså tillbaka där vi startade egentligen lite. Att det är liksom väggar och tak och golv. Mm. Då kommer vi börja där. Så det är ju lite så här. Men det, förhoppningsvis så kommer det inte bli lika mycket där. Vi kör då. Mm. Alltså i kameran så ser man inte så stor skillnad på den här färgen och den här färgen. Men det är det. Det är lite tråkigt. Kolla! Maska, vem behöver det? Så i de här gör man de här också. Jag ser ingen skillnad. Nej, gör man inte. Nej. Det är jätteskillnad, jag lovar. Men, kolla vem som kommer här. Yes. Kombacho. Med kombacho. Vilken skillnad! Jag går bara och hämtar en grej. Åh, det är solen. Man märker av så tydligt nu att det är mörkare på kvällarna. Alltså nu kommer mörkret. Så när det är sol så gäller det att passa på och bara supa in D-vitaminen. Kommer ni ihåg när jag var på loppis så köpte jag lite så här krukor när jag gjorde det här bordet. Och så sa jag att jag skulle spraymåla en. Eller vad jag nu sa att jag skulle göra. Jag har i alla fall hämtat en sprayfärg som jag hade i förrådet. Och tänkte att nu när solen är framme, för det, alltså det har på riktigt regnat i... Det regnar så mycket, jag kan inte vara ute och spraya. Men jag tänker att jag kan göra det medan det är sol nu, lite snabbt bara. Här är den jag köpte och jag tänker att jag kan spraya den i den här lite gräddbeige färgen. Lite snabbt bara, sidoprojekt. Jag tycker inte om att vänta med att göra grejer när jag kommer på att jag vill göra det. Det är väl det som är problemet. Att jag liksom avbryter andra saker som jag gör för att göra sånt. Och jag har sån tur att Robin inte blir irriterad över det. Han blir det ibland faktiskt. Okej, jag tänker att vi sprayar insidan först. Går inte. Det går inte. Det här är ju det som tar tid. Det är så dumt när jag bara, lite snabbt bara. Och så sitter den liksom en liten spärr. Insidan. Oj, nej men herregud, den blåser ju. Jag måste ställa mig någonstans där det är vindstilla. Provar vi här istället. Alltså det blåser på kameran. Ser ni mig? Jag gör så här. Det blir inte så bra, hörni. Det är som att det rinner av, liksom. Nej, det blev inget bra. Nu, jag struntar i det. Vi ser hur det ser ut när det torkar och sen gör någon slags bedömning. Vi har målat och vi har städat undan och Robin är nu på väg för att hämta barnen. Det är så jäkla kul nu. Nu känns det kul igen. Det har, om jag ska vara helt ärlig, inte känns jättekul bara de senaste veckorna. För det har varit så mycket bara rädda, nöd,
lägen. Lägga massa tid på att gjuta nya plintar och räta upp golvet och fixa mossan eller vad heter det? Mögel i taket. Allt det där. Och nu äntligen så känns det som att vi håller på och... Ja men alltså, vi kommer någon vart nu igen. Ja, men nu börjar det bli ett rum här. Jag ska gå och duscha nu. Men innan jag gör det så tänkte jag att jag ska sätta in den här rullvagnen som jag köpte på loppisen. För den har jag tänkt att ha i badrummet som är så. Lite toapapper, lite så shampoo, balsam och tvål och såna grejer. Som man kan liksom rulla. Jag vet egentligen inte varför jag har letat. Jag har letat efter en rullvagn. Och nu kommer jag inte på varför. Nu kommer jag på varför. Det var för att ha under skynket som jag satt upp för vattenberedaren. Varför ville jag ha en rullvagn där? Nu kommer jag på varför jag ville ha det. Så jag köpte en rullvagn. Åh, gud vad dumt. Nu köpte jag en rullvagn till liksom under fönstret. Fast det var inte där jag ville ha en rullvagn. Fast jag har varit så inställd på rullvagn. Det blir säkert jättebra ändå. Men jag tänkte att du skulle ha en rullvagn där under för att så här kunna dra ut och ha så här badgrejer och badkläder och sånt. Jag vet inte. Det blir ju tokigt huvudet ibland. Och jag tänkte också att jag kunde passa på att berätta bara när vi ändå är inne på min pappa. För ni frågar ganska mycket om min pappa och hur det blir med Australien och vi ska åka dit. Hur det blev med hans mark som han blev utslängd från. Och anledningen till att jag inte pratar så mycket om det är för att jag vet inte. Ingen av oss vet egentligen. Den här vintern känns ganska osäker samtidigt som det känns så lägligt att vi har det här huset. Eftersom att pappa inte kan bo kvar på Pappalosa som vi byggde upp till honom i vintras. Så bor ju han i våran buss nu där nere. Så det är läget. Vi vet inte om vi kommer åka någonstans i vinter för att vi vet inte. Planen var ju att åka till Australien och fortsätta med Pappalosa, bo i våran buss och resa runt. Men nu vet vi inte, helt enkelt. Och eftersom att vi har det här projektet nu också så känns det jättejobbigt att vara här. Då kanske vi gör några små resor istället, hit och dit. Vi får se, helt enkelt. Alla får se, både ni och vi får se vad som händer. Nu går vi och duschar. En supermysig eftermiddag. Alltså förstår ni vilket ljus det kommer bli där uppe eller där inne när vi får dit glaspartier? Nej, det känns helt overkligt. Nu ska jag laga lite mat och avsluta den här videon. Det känns så kul att lägga upp en video den här veckan. Det var så tomt i söndags. Det känns som att det är något som saknas. Nästa vecka ska vi göra golv. Alltså, och det här är någonting. Vi har tänkt att göra någonting som aldrig har gjorts förut. Eller jag vet inte om det har gjorts. Men alla hantverkare vi har pratat med har dumförklarat oss lite.
Så det kan gå hur som helst. Antingen så är vi idioter eller så är vi genier. Så missa inte det. Hoppas att ni vill hänga med oss nästa vecka också. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det hjälper oss så mycket. Och lämna en liten kommentar. Det är så mysigt att läsa och svara på. Och glöm inte att prova appen Readly. Man får alltså 2 månader helt gratis. Det finns en länk i min profil där man kan läsa mer och signa upp helt utan bindningstid. Puss och kram hörni! Hejdå!